35, 34, 11, 42, 26. Sensar R veger P kilogram och Kajsa väger K kilogram. Vilken av formen beskriver att R väger 12 kilogram mer än Kajsa? Så det skulle göra så här först. R är 12 kilogram mer än Kajsa. Som ni ser här, det finns ingen som säger så. Om jag ska göra enligt vad de sa. Per väger 12 kilogram mer än Kajsa. Per 12 är lika med 12 kilogram mer än Kajsa. Precis. Så det ska vara så. Men det finns inte i de här som de har visat. Det finns inget. Men om jag skulle subtrahera k till båda led så får jag pi subtraherar k är lika med 12. Så ser jag att det finns en av dem. Och det är det. Så ibland så är det inte lätt att se vad är uttrycket eller vad är ekvationen eller vad är formeln betyder. Så det måste väl lite göra det själv och sen lösa ut den så att ni kan se i en av de alternativ som finns i frågan eller i uppgiften.